SVT presenterar Bolibompa Mini. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Tjoho, hopp, hopp. Tjoho. Oh, oh, oh. Tråkigt. När jag har tråkigast. När jag. När jag. Jag. När jag. När jag. När jag. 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 När jag. Jag. Hej. Kom igen. Upp och dansa. Ja, ja. Ja, ja. Åh, vad bra ni dansar. Hej. Varför står du helt stilla, draken? Ja, jag vill dansa. Vi leker dansstopp, okej? Okay? Yeah, yeah. Ni ska stå helt stilla när musiken slutar att spela. Jag visar. Dansar. Pausar. Dansar. Yeah, yeah. Pausar. Okej, okay, nu kör vi. Och hej! Snygga moves! Yeah, yeah! Stå stilla! Lägg av, jag ramlar! Oj, förlåt! Lägg av! Dansa! Stå stilla! Men, hörru! Grodan! Är det svårt att sluta dansa, grodan? Ja, det går inte, det är för kul! Men, lägg av! Stå still, grodan. Du är fel. Okej. Okay. Jag ska sluta dansa. Om du inte dansar för nära katten så får du dansa när musiken stoppar. Jag ska inte dansa på katten. Men jag ska dansa hela tiden. Okej, okay, då står jag still hela tiden. Glad, grodan. Det är superkul att dansa. Och vad det är för känsla? Var grodan ledsen? Nej. Var grodan arg? Nej. Var grodan glad? Ja, glad. Ja, grodan var glad. Oj, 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 katten. Du står fortfarande helt stilla. Jag är bäst på det. Nu vill jag dansa. Ja, vi dansar alla tillsammans. Tjoho! Ballonger. Jaja! Tjoho! Jag tar den. Jag tar den. Wow. Wow. Det är ballong. Snyggt, tunnel. Ta den, ta den. Okej, okej. Ta den då. Hallå. Du kan inte. Joho, hopp, hopp. Nej men, vad hände? Du var inte så bra på det. Jo, jag var jättebra på det där. Nej, det var du inte. Nu ska jag visa. Jag kan kasta jättelångt. Grodan, du var i vägen. Oj, förlåt. Jag tittade åt ett annat håll. Jag såg du. Aj! Dumma grodan. Nej! Sluta! Dumma, dumma. Nej! Du är jättedum. Draken. Nej, men oj, stackars dig, grodan. Varför är du ledsen? Hunden slog mig. Dumma hunden. Hunden. Nej. Berätta för mig vad som hände. Nej, jag vet inte. Hunden, hallå. Är du där? Nej, jag är där. Hunden, var är du? Jag är där. Snälla, kom fram, hunden. Det är ingen fara. Jag vill bara prata med dig. Du är dum.
Jag puttades. Jag förstörde ballongen. Jag slog grodan. Jag skäms. Vad bra att du berättar hur du känner hunden. Du har rätt i att man får inte slåss och förstöra. Grodan är väldigt ledsen. Vad tror du att du kan göra för att det ska bli bra igen? Kanske säga förlåt. Se en ny ballong. Ja, vilken bra idé. Kom så går vi till grodan. Ja, det gör vi. Vad var det för känsla? Var hunden rädd? Nej. Var hunden glad? Nej. Var hunden skamsen? Ja, hunden skämdes. Så ja. Förlåt, godis. Här är en ny ballong. Åh, tack. Jag blåser. Ja, blås. Mera, mera. Oj då. Oj då. Lammet vill leka att golvet är hav. Man får inte ramla i. Då kommer det läskiga djur och biter oss i rumpan. Hopp. Hoppa. Slå, Lammet. Oj, hur gick det? Hej kompisar. Röken sjunger som om läskiga havet. Det finns kanske läskiga djur som simmar runt. Ja. Vad är det som sker? Havet drar på sig. Hopp. Var beredd, akta dig, säg efter mig. Hoppa, plaska, plums. Vad sker nu, bums? Inte stora hajar. Plums. Nej, stopp. Nej, men oj, grodan. Inte hajar. Oj, vänta på mig. Jag kommer. Hjälp, raken. Raken, hajar. Såja. Jag är här, grodan. Jag ser att du är rädd. Vad är det som känns läskigt? Hajar äter upp grodor. Jag har hört att hajar äter upp grodor. Jag förstår att det känns läskigt. Och om du vågar så kan jag spela vidare på låten. Det kanske inte fanns några läskiga hajar i det här havet. Jag vågar. Vad modig du är, grodan. Okej, jag sjunger vidare. Inte stora hajar. Plums. Nej, det var en liten snäll fisk som kom upp. Ja, det var bara en fisk. Ja. Nej, det var en liten snäll fisk som kom upp. En liten söt fisk. Vad glad jag är att du inte är rädd längre, grodan. Ska vi gå till lammet och fortsätta leka? Jag kommer. Vad var det för känsla? Var grodan glad? Nej. Var grodan skamsen? Nej. Var grodan rädd? Ja. Grodan var rädd. Lammet, nu är vi snälla fiskar. Sim. Vi simmar. Sim. Hopp, sim. Sim. Bra, Lammet, simma. Oj, vad fint ni simmar. La. Det blir så högt. Jag ska visa draken sen. Okej, sista klossen. Åh, hej. La. Nej, aj, hallå. Vem gjorde så? Bollen. Vad är bollen? Dumma hunden. Men varför är aj katten? Men hallå, ser du inte? Du rasade mitt torn. Förlåt, det var inte meningen. Jag vägrar upp dig. Nej, jag vill inte. Jag vägrar. Det är mina klassar. Nej, men oj. Rasade tornet. Det förstör, dumma hunden. Var ska du, katten? Dumma. Ska du pröva att stampa i marken? Dumma. Känns det bättre? Jag är fortfarande arg. Hunden är dum.
Pröva att stampa igen. Dumma, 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 dumma. Dumma, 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 dumma. Dumma, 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 dumma. Hoppas det känns bättre nu. Nu känns det bättre. Det var inte hundens mening att välta ditt torn. Kanske ni kan bygga upp det tillsammans igen. Okej, vi kan bygga tornet tillsammans. Vad var det för känsla? Var katten rädd? Nej. Var katten glad? Nej. Var katten arg? Ja, katten var arg. Förlåt. Vad bra det är på att bygga. Så är så. Lägg försiktigt tunne. Och hej, inte välta. Hej, dick. Vi klarar, vi klarar. Ja, vi klarar. Bra jobbat. Vad kul att vi byggde upp det tillsammans. Yeah, yeah. Hoppsan. Åh oh, nej, tornet. Oj då. Är det du känner tornet? Oj då. Nu ska vi åka på utflykt, kompisar. Ja, åka ja. Buss. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Är ni redo där bak? Tjuhu. Okej, ja. Nu kör vi. Tut, tut. Vill ni sjunga? Ja, det gör vi. Vi sjunger julen på bussen. Julen på bussen. Du verkligen är ledsen, Lamme. Jag förstår att det blev kladdigt och jobbigt. Vill du ha en handduk? Vill du ha nya kläder? Kanske lite god drakjuice? Vill du verkligen ha drakjuice? Känns det bättre nu? Vad bra. Ska vi åka vidare med bussen? Ja, kom. Vad var det för känsla? Var lammet rädd? Nej. Var lammet arg? Nej. Var lammet ledsen? Ja, lammet var ledsen. Nu är vi tillbaka, kompisar. Nu är lammet glad igen och har fått nya kläder. Spillsäkra regnkläder. Bra, va? Bolibompa Mini från SVT.